Det var ju en som hade grisar gjort huset där. Ja, det hade ju alla här i Sverige. Ja, alltså, vi är bara på turister på Sia Petsen hade ju grisar där. Och vi brukar stå i köksbörstet där och skjuta på rådet där. Molin, det är de som är. Molin. Ja. Han hade ju grisar på flera stycken där nere. Och de låg ju i vita tunnor. Och det var så mycket mask på så det kröp över, det krullade över kanten. Men så, där kom ju råttor. Gunnar Sjölin, minns du honom? Ja. De hade salongsgevär och han skulle skjuta en råtta och sköt grisen i rumpan. Mm. Och han skrek i höga sjögris. Det finns ju ett gammalt protokoll när Johan Blomqvist och de var i hälsovårdsnämnden och vi gick och synade de här slaktdjurna då. Mm. Har vi sett här, tror jag. Och det var hos Plåtlasse med och de här. Och han hade grisar han med, men slaktade han med. Han slaktade tjurar och sånt där också. Och jag vet en gång när de skulle ha in tjuren till slakt. Men den la sig på knä där och det stod tre man där bak där och skulle puffa in honom. De fick in det sista där i alla fall. Det luktade ju blod där inne och det var ju inte illa. Han bodde öster om Ica. Och det huset det har ju han ute, det sålde väl han nu. Gullat därifrån. Ja, det sålde han nu. Jag vet inte vem som köpte. Vet du inte vem som köpte? Och där bodde jag förut. Ja, Eriksson bodde i det huset som låg där förut, Petrus. Men innan det så bodde en som hette Karlsson. Kommer du ihåg, han brukar ha Karlsson. Ja, han tog vatten i bäcken då när han inte kunde betala räkningar. Jo, det kommer jag ihåg. I alla fall så honom träffade jag sen i Göteborg. Han hade bytt namnet för Nordvall. I alla fall. Och han jobbade som svetsare på Lindholmens varv. Och under tiden han gick där så läste han ingenjörsexamen. Ja, så han var i elektroteknik och sånt där. Så han, sen var han resande i elektriska detaljer. Och han var uppåt Norrland. Och jag var hemma hos honom och hon var på toaletten där, vet du, så blev det precis illrökt. Och hon ringde där upp till honom där uppe i Arvidsjaur där att nu hon hade sån magsår så det är fullt med blod i toaletten. Så han tog och åkt bilen och så åkte han ner därifrån och så tittade. Då hade hon ätit någonting sån där som det var tomater där som det var skap och öbbete. Ja. Så han tittade därifrån, han hade låtit stå kvar. Han åkte över 100 mil och tittade på det där. Ja, det berättade han då när jag kom hem där till dem. Ja, men då så sa han, då har jag åkt 100 mil nu och tittade på det här. Man kan nog en historie. Det behövde ingen sjukhusvård då. Nej, det är väl ambulans. Det var en doktor som heter Mona-Lisa. Men jag vet han var duktig på att sparka den här i alla fall, Karlsson. Och han sa till din fru att jag kan sparka den där lampan eller vad det var eller hur det var. Historievetande. Det trodde inte hon. Men han lyckades faktiskt att sparka upp taklampan. Sparka så högt så att han sparkade ner kyrklampan. Det var i det huset som där Pillo har ställt den andra nu, menar du? Ja, just det. Och tänk att jag minns denna Mona Lisa. Och jag var inte med, hade inte fyllt 4 år när vi flyttade från Gunnarssons. Och var väldigt söt och lockigt hår. Ja, det är inte jag kommer ihåg det. Och tänk att jag... Ja, jag kommer ihåg. Vi hade ju hushållsgris hemma. Han köpte ju den där fastigheten utan vänner. Och då var det
i en smedja med jordgolv. Mm. Och så var det ett uthus som hörde till, och där var utedass och vedbord, och så var det en grisstia. Mm. Och min far hade hushållsgris då första året, det var 20. Och ibland hoppade grisen ut genom där man skickade ut gödseln. Mm. Det var en glugg, ja. Och den stod öppen. Och jag sprang upp i skogen där. Det var ingen som bodde där, med en östlig gris. Mm. Och då så skickade far ut andra. Det var Karl-Ove Palmqvist och Lennart Pettersson. Och det sprängde av sig trädtopparna och sprang upp i skogen där jag jagade grisen. Kom du ihåg Ove Palmqvist? Ja, han jobbade ju förstås. Han var en mycket trevlig och glad figur. Mm. Det första jag minns är att han spikade in mig i en sockerlåda. Locken på det, att spika in, så jag kom inte ut. Men han åkte till Amerika någon gång 24-25. Inte Kalle Våge. Va? Inte, det var hans bror. Det var hans bror. Det var Hugo. Ja, han som var far till Irma och Arne Palmqvist. Han kom aldrig tillbaka. Mm. Men Kalle Våge, han flyttade sedan till Borås och gifte sig där. Mm. Han gifte sig ju med Ida, Hugos så kallade änka. Ja, och Hugo, han ville komma hem. Han kontaktade Irma och Arne. Men de nekade honom. Ville du inte känna oss vid oss när vi växte upp, så kan vi kvitta med honom. Han fick inte komma. Det var rätt vanligt att det gick med listan. Folk gick på 2 kronor, 1 krona och 5 kronor, allt efter vad de åkte till biljetter till de som skulle hemifrån Amerika till. Men det var när det här nya systemet kom, att de kunde få pension i Sverige och åka hem. Då kom Johan hem med Ingrid. Ja, kanada Ingrid. Och då ville han komma hem. Men då hade ju Ida gift om sig med Våg och fått en son ihop med henne. Nej. Han är lika gammal som Tommy. Det var inte Truls. Jo, Truls, jo. Truls, som han, pappa. Ja, fadern där då. Karlsson, ja. Han kom ju hem och bodde ihop med henne sen på pensionärshemmet, det gamla. Men vad heter flickan då? Ja, det är ju Anna-Stina på Stenbadet. Jag hade ju många barn. Ja, du vet att det var Truls och så var det en flicka. Karlsson. Han fick ju, hennes man fick ju inte så trevligt epitet, om jag ska säga. Okay. Anders Lindberg. Det kan du nog säga. Jag tycker det är rätt så fint där. Det är inte så farligt. Det var ingen som visste vad han hette. Det kan hon för putten på Stenhållet. Ja, det kan det. Det var Kalle det. Ja, det var han. Det var Andersson ett annat. Det var Kalle. Det var inte posten. Nej, det var Kalle. Gustav var den andra som är med Anders. Men de, Karlsson och Ingrid, de hade 2 barn som brann inne när de bodde på Torsbo i Vägeryd. Mm. Ah, 2 stycken barn brann inne för dem. Mm. Här kommer lokalhistorien från sitt bygd. Ja, det är mycket lokalhistoria. Men vilken tragedi, hon hade gått fram och handlat och det tog eld och barnen brann inne. Det var innan närmast, den var nog inte född då. Men han, Gustav, som körde posten. Det var ju här 1928 började de att köra med till Åke. Med häst och vagn då? Med cyklade gjorde de ju första postbarnen. Nej, cyklade nog, ska jag tro. Jag vet precis det, för att min far, han funderade på eventuellt, som hade inte mycket att göra på bilder och så, att han skulle ha en motorcykel och så köra dit till Åke med den här posten. Och det var 1928-års modell på Rex, det vet du, en blå Rex, jag kommer ihåg det. Och i alla fall, så, men det blir ju ingenting, för att de beslutade istället att de skulle köras med bil, och det blir Gustav. Har han bil från början då? Gustav har bil från början. Han hade ju inte han ute i Toftryd, han cyklade. Nej, han cyklade, ja. Ja, men 1951 hade han bil och då körde han till Ljungafors i alla fall, så han körde den runt han. Ja, ja. Han var så rädd att barnen skulle röra vid hans bil. Mm. Du vet, han körde med gäng och så alltså, kickade honom och kostade gäng och kolen 2 kronor hektoliter. Det kunde vi börja med nästan. 2 kronor hektoliter. Det var mycket. Var det en hektoliter? Det var inte så stor volym på. Ja,
tänk på så mycket som de skulle ju kolla och krossa hålet på säckarna. Vad gav vi för koksen förr i tiden? 2 kronor hektoliten. Vi hämtade Nors Ljungberg, han hade ju det där i landet. Erik, han körde ut den här koksen. Ja, han körde ut också. Det är den där åkran. Ja, vi är där vid koksen. Jag tror det gick till 2 kronor hektoliten. Och det kostade Torstrun också. Och det var sådana där balar, vet du, med spjäder på. Och det finns det inte att köpa. Vi hade ju en åkare här, de kallade det för Månsman. Finns det inte nu för tiden? Ja, just det. Vad var den hette? Erik Karlsson. Erik Karlsson, jag minns honom då. Han hade köpt en lastbil. Det gjorde ju, det finns ju på Blomstedet. Han hade ju häst förut. Och han åkte ut och han hade gengaskål. Och han hade ju en säck med gengaskål. Men så hade han varit ute och hämtat potatis och åkade hända i potatisen i grytan istället. Det stannade ju, det blev bara ånga vid tappen. Jo, men det är en del delade med bil och en del med kol. Ja, men han, sen Holger var ju bitad i Ljungberg sen. Och de hade Torstrun uppe i Källelia, vet du. Och det gick på de där stora Torstrunbanorna. Och så var det, kom in och skulle betala en till Åströ. Då sa han, jag har en Tavre, vad heter det? Han vände på det, Tavre Barstol. Tavre Barstol. Men var det bara att man hade lite kreaturskjöpsel, för det gick ju inte att elda med det. Nej, men hade man på toaletten, vi hade ju utedass. Utedass. Ja, det hade vi sånt där. Det var ju bra att det var ju bra till matjobben sen när vi gör det. Där fick man många gånger där och rensa och så lägga till ett nytt Torstrun. Det gjorde de aldrig där jag bodde i Storstadsplan, Torstrun på dass. Ja, men det var... Nej, men det hade man ju, för det var ju... Då sög ju upp urinen och sånt också. Det var väldigt bra gödsel. Ja, det var bra gödsel. Nu pratar vi ju skit här. Ja. Och det var blandat med ljusbilsposten. Ja, det får man inte det. Det var blandat med ljusbilsposten eller Lilleholms katalog. Ja, det var ju lite skillnad på när de bodde på landet. Ja, de bodde lite och skallade in också. Ja, de bodde på landet för de plöjde ju ner detta. Ja, det var väldigt delikata områden vi kom ut på. Ja, men det är ju historia, det är med. Ja, men vi sövde ner till våra land där borta. Vi hade ju stort land där borta när vi bodde där. Och det var likadant för turisterna. Men det hade vi vattentoalett. Då tog jag lite på och ner där borta. Men för gästerna så var det att gå ut och det står kvar en nerramlat hälften av. Om du går förbi turisthotellet och så... på Toftersvägen och så titta in där över trädgården där, så står det halva huset kvar och resten är nerramlat, att inte inga tog bort det där och rensade. Det var konstigt. Ja, lite längre ner på Europaverken mellan turisthotellet och mitt emellan där. Där hade militären en tvåklosett. Det var 20 hål. Ja, men det var på bägge sidor, både, ja, så det var lite väl. Men det var där nere, ja, där. Ja, det var 7009, ja. Kallade vi för det. Ja, där åkte vi i skidor. Det var de stora namnen på den. Och det var Laville som tömde dem. Jag vet inte vem som trodde. Vi åkte skiten där och jag vet han, Reimer Jakobsson, han hade sån där sällatunde lappar där och den satte Jonas Sjölin. Han satte plåtbitar på ändan på det. Han åkte där, det var flera av de unga. Ja, det var skidor det, ja. Det blev skidor där, så vi åkte där. Och de var ju inte längre, men vi var ju inte mer än 8-9 år eller så, så det var inte så stor. Och jag hade för långa skidor, men det var svårt att åka ner där i backen. Men vi gjorde mycket resor en gång i alla fall, så kom jag ihåg att Stig Eriksson som var ledare för ett lag där. Vi åkte till Friberg i Storstorp och vi hade Lyse med oss. Och det var ett helt gäng där och travade iväg där på skiten dit och så bjöd de på kaffe och så hem igen. Det var en lång bit och då var vi 10, 11 år och 12.
Men var det krökta näsor på den där skinnen? Eller var det det som var plåten? Ja, de han satte på en sån där, han fick ju inte åka nu. Så det var... Men då var det två gårdar i Storstorp på den tiden. Albin Friberg och... Sen var det väl det vi åkte väl till dammen och badade som alla andra unga. Och sen på vintern så åkte vi i skridskor här på gatorna, för det var ju mycket snö förr i tiden när vi var små. Och då åkte vi i skridskor och hade sådana här rundnästa. Brukade åka efter bönderna och hänga efter deras. Annars åkte, lekte vi tjuv och polis som det hette med dem på skridskor där. Och sen var vi ofta där i Idrottsgatan och åkte kälke på vintern, när det var Håkanssons gjorde kälke, bobsleds där. Och det brukade vi sitta en 5-6 unga på den där som de hade gjort och som, med skene på. Och där åkte vi ända upp ifrån Marielund och sen ända ner till järnvägen. Och det var särskilda bromsarna på den där för att det gick så hem så vi kunde stanna där nere. Men när det har vi hållit på ett tag där så kommunen och sanda där på i backen så det gick inte längre. Ja. Ja, nu hittade vi på mig, ja. Sen började man i skolan då vi, när man var 7 år och gick man till folkskolan. Vi hade Andersson, Ester Andersson i, som skolfröken. Och så gick jag i 2 år. Och sen kom jag till Kjellberg och där uppe. Och jag vet att det fanns ju ingen mat och vi hade ju smörgåsar med oss som vi skulle ha till 11 kaffe. Och då satt alla ungarna satt och så tittade de på de andra vad de hade för något. Och vilka fina smörgåsar du har, så de alltid, allihopa var avundsjuka på varandra. De tyckte de hade bättre, godare smörgåsar. Ja. Bytte ni smörgåsar då? Nej, det gjorde vi aldrig. En del hade bara sirap och en del de hade sån här kött och grejer på. Vet du, det, ja, det var som har blivit över hemma i middagarna och sånt som de lade på. Men, hade ni mjölk med er också, eller? Drack ni mjölk? Ja, jag kommer inte ihåg om jag hade mjölk eller saft med oss där på den där. Det fanns ju inte några kylskåp eller någonting, så det surnade ju så lätt då. Ja, nu hittade vi på mer i ungdomen. Var ni många i din klass? Vi var 42 stycken när vi var hos Kjellberg i den klassen. Och jag slutade där förresten efter 2 år där på sällskap och fick passan för sig att vi skulle bli lärda, jag och Erik och Elsa. Så vi hade en informator som var ifrån Lund. Jag kommer inte ihåg vad han hette nu, men han var halt i alla fall och hade gick med käpp där. Och han bodde där borta i det huset där borta vid storfabriken. Så han var otroligt stark i alla fall i den ena armen, för vi hade de där stora länstolarna och de tog han och så höll han rakt ut så här och gjorde. Och de var ju hemskt stora, de var gjorda på storfabriken, nu kommer jag ihåg de där runda. Ja, i alla fall han... Ja, med hamstöd på, ja. Och de höll han där i ryggen där och så blev det rakt ut så. Ja, i den ena armen. Han var rätt så sträng också. Men i alla fall så vi hade väl honom 2 terminer där och sen så tentade vi in där på läroverket i Jönköping och kom in där i 3:e klass där och där gick jag i 2 år. 3:an och 4:e klassen så då blev jag kuggad. Och då blev det slut med det där. Och jag var lika glad för det. För jag var ju ensam, det var hemskt svårt. Och så inte ha någon att fråga eller någonting när man bor ensam. Ja, vi bodde hos Agda Enderström, var innan skolan där.
Hur gammal var du då när du fick bo ensam med dig? Jag var, vad var det? Det var 20, 29. Det måste ha varit 13 år. 13, 14 år. Både Erik bodde där också första året. Men sen så började han och Elsa, hon började i Vanguds privata samskola. Hon, Vanguds, vad var det de kallade det? Vanguds bondförbättring, de kallade det. Ja, ja, det var ju någonting fint där. Nej, jag har gått till den nya skolan. Åh, den ja. Ja, men det kallades... Jag gick på detta Vanguds privata... Bondförbättring, det sa de alltid då. Vanguds privata realskola. Realskola. För Elsa hon gick första året till Santessons i Jönköping. Men sen flyttade hon till Vaggö och gick där. Hon tog i Arland där. Hon var som manlig sen så. Ja. I alla fall sen... Ja, vad gjorde jag sen? Det var ju då... Ja, sen var jag hemma på turisthotellet. Vi hade ju det och... Vilket år köpte din pappa turisthotellet? Det köpte han 1923. Det var på en konkursauktion. Lindmark hade ju byggt turisthotellet. Han var ju gift med Aronssons eller vad heter han nu? Sundbergs dotter, ja. Lena heter hon. Och så de hade väl rätt så gott ställt där, men han hade väl någon. Jag tror han hade nya stålfabriken innan dess och han hade en trähusfabrik där. Jo, det var ju många som gjorde trähus på den tiden. Och sen för att få ihop pengar, jag vet jag att vi plockade ben och skrot och gick och sålde på gjuteriet och sålde vi skroten för 3 öre kilo. Vi gick på de här fabrikerna plockade muttrar och sånt där. Fått ihop en 10-öring och sånt. Och sen ben, de gick till Bena Jonsson kallade det, var ju barnmorska Jonsson. Han hade också en sån där trehjulsfabrik och sen hade han, malde han ben så han hade en benmjöl där. Och sen så hade vi slambåga och vi försökte att skjuta kroke och kajer, för vi fick 15 öre styck för de bena av dem. Det är Bengtsson i Fåglabäck. Vi gick där och vi sålde till honom då, om vi fann det. Och sen när det var, skulle vi ju skjuta ekorrar, det var ju hemskt bra pris för dem. Det var 3,75 för ett skinn på ekorrar. Och det var ju många som gick och sköt ekorrar. För det var ju mer förtjänst på att skjuta en ekorre än man tjänade om dagen på en fabrik. Så det, jag vet, det var många gamla Blansch och de här Arvid Wild och de här. Men det var många som var ute och sköt ekorre och det var otroligt gott om ekorre på den tiden. Det kommer du väl ihåg? Ja, det var så det drällde om det. Och det. Men det var ju så också att vi höll ju undan allt vad kråkor och kapa och sånt hette och duvhög. Ja, alla sådana här, och sen var det ju skottpengar på rev och på grävlingar. Så det fanns ju inga sådana här rovdjur som tog ägg eller förstörde borna fick. Det var ju likadant med åga och kävle. Det var ju otroligt. Det kom ju hela flockar ibland, var 50 stycken kunde komma kedra. Och så här så det kunde ju, de kunde ju ibland flyga mot trådarna på järnvägsrälsen, där vid järn, eller vid järntelefontrådar och sånt. Och jag vet, jag tog ett kort där uppe på skjutfältet där uppe och jag fick med 29 årar som satt där och spelade. Och nu när man kommer dit hittar man inte Norge. Det var sen våra lärda där uppe i Stockholm beslutade att bönderna skulle beta sitt utsäde med kvicksilver. Sen försvann allt vad fågel hittade. Alla vacklar och ja, fasan och allting försvann från våra marker.
Så att kan vi ju tacka regeringen och dem för att vi har förstört det här. Jag och Åke Pettersson, han hade en dubbelbussa och vi var uppe i dammen och sköt änder, det kommer jag ihåg. Men de dyk så vi fick aldrig upp dem. Jag vet inte om de blev skadskjut för dem. Så. Men de gör ofta det så. Ja. De gör det. Ja, så vi fick aldrig upp dem. I alla fall så en gång så var Arvid Wille och jag ute på skjutfältet här. Vi skulle skjuta har, eller ände var meningen. Vi följde Mobalsbäcken upp mot skjutfältet. Och när vi hade kommit en bit uppåt där så vi såg inga ände. Men uppe på skjutfältet där uppe så satt en hare på en sten. Och kom jag ihåg. Då sa Arvid, skjut du, sa han till mig. Skjut du, sa jag. Nej, skjut du. Och vi käftade sist så det blir ingen som skjuter haren. Den hoppar sin väg. Ja, Arvid sa han, tog oss inte skjuta för han trodde jag skulle skvallra. Och sen var de ju inte lovliga heller. Ja, i alla fall, det var ju förbjudet i alla fall där de skjuta. Men vi fortsatte där nu. Vi ska se om vi kan få något rådjur, så är vi där. Så vi tar den här dungen, du går på den sidan så tar jag den här, får vi se, sa han. Och jag gick där och tittade in mot dungen för att se om jag såg något. Och när jag tittade upp så stod det tre älgar framför mig. Jag tror inte de var 20 meter ifrån mig och jag blev precis paff. Jag skrek till Arvid och han kom springande där och fick se älgarna som stod där. Ja, vi klipper kalven, sa Arvid. Och det hade ju inte gått, men jag hade en vanlig dubbelbössa. I alla fall så vi följde älgarna ända ner över den här faststoppavägen fanns ju inte då utanför den här jordgodsela. I alla fall ner över ån på andra sidan Doftvisvägen där. Och då gick de över ån. Så det blev ingen älskling. En annan gång så var vi ute och skötte, var vi neråt ån här. Och eller skjut. I alla fall då kan skjuta en and i alla fall. Och den där landade på andra sidan ån. Och jag i ån där och skulle hämta den där anden. Och när jag kom över ån där så kom det en hel flock med kor och rusade rakt emot mig och jag tillbaka över ån igen. Och anden den blev liggande där. Det fanns ju kor överallt på ängarna på den tiden. Ja, kräfter det hade vi gott om här i Skinja, särskilt i dammen var det ju hemskt, och stora fina kräfter var det. Och där brukade vi plocka och sen sälja, antingen åker vi upp dem själva, annars sålde vi dem till Friman. Henning Svensson, han var jäklig på att fånga kräfter. Han började ju långt innan de var lovliga. Sådana här sumpade kräfter låg ner i lagan. Så första dagen som de var lovliga så hade han flera tjog där hemma. I alla fall så den största kräften jag har sett, den tog Åke Pettersson. Och den hade varit utställd i skyltfönstret på C.A. Petterssons skjuteriaffär. Och den var 27 centimeter mellan klor lång. Och det, så den kokte där som var utsatt där i flera veckor där i skjutfönstret. Så det var ju som en hummer. Men i genomsnitt så var de väl en 15 centimeter där uppe i den. De här som Klövsta och Ljungberg, de hade för sig att de hade fiskrätten och knuppte de här uppe i dammen där. Så de körde den oss. Men sen när det kom till kriten så var det ju ingen som hade fiskrätt där uppe i dammen. Det ingick inte i avtalet att kraftstationen skulle ha fiskrätten i dammen, inte. Utan det var ju fritt. Var begränsningen på längden införd på den tiden? Det fanns ingen begränsning där. Från tidigare då? Ja, det fanns ingen då när vi var små. Men de hade tagit sig den friheten att bestämma
över och köra den också. De ville ha den här fiskrätten där. De ville köra den här andra. Men som sagt, de hade, när det kom till kritan hade de ingen fiskrätt. Ja, och en del hade de. Det enda som hade riktigt, det var ju markägarna. Och det var ju inte kommunen, det var ju Domänverket och Kronan som ägde marken. Det var ju de som hade fiskrätten igen. Och det var ju likadant ner åt ån, det var ju hemskt gott om kräftor också. Jag vet inte det. Sen fiskade vi vid dammen, det var hemskt gott om fisk där. Ända tills Munksjö släppte ut en massa gifter i dammen. Det var ju så att den här fågelforsstationen där, Arvid Ville, de fick ju stå och rensa gallret där för död fisk. För det höll ju på att stoppa turbinerna. Den här döda fisken som kom där när de hade släppt ut därifrån. Men nu har det visst repat sig igen, men det är inte som förut, för det finns ingen fågel i dammen längre. Som det fanns förr, det fanns ju, jag såg ju Ljungberg och de här tulinarna, de var ju, de kunde ju skjuta en 30-40 ände. Nu ser man aldrig en and i dammen. Det enda är några lite kanadagäster som brukar vara där uppe, men de har försvunnit dem också nu. Så det måste vara någon gift i botten på dammen eller någonting som hindrar fåglarna att äta det som är i botten, för annars så skulle de ju vara det. Men fisk är det gott om, men däremot ingen fågel. Vad det beror på vet jag inte. Om det är några kräfter, det vet jag inte. Men i norra, mot Vaggrus ska det ju finnas kräfter. Men det säger att de är implanterade, jag vet inte hur det är. Och sen, när fisk är det gott om. Hur var det när din pappa hade det här turisthotellet och du fick hjälpa till där? Ja, jag var väl lite vaktmästare där då, eller vaktmästare. Vi hade, när vi hade turisthotellet, den första som var vaktmästare där, eller hejs som de sa, det var Båge Sandberg. Han åkte till Amerika sedan. Efter honom så tog jag, det var Oskar Björk som kom dit. Han flyttade, blev vaktmästare på ett hotell nere i Tommelilla efter det. Och efter honom så tog jag, det var Hugo Grundis som kom dit. Han blev gjutare och sen han blev gjuteri sen ihop med någon i Alvesta där nere. Och sedan, vad var det med för några? Jo, Sigge Jönsson var ju också vaktmästare där ett tag. Sen, Olle på hörnet, eller Olle. Han var vaktmästare där på 26-27 innan han övertog Anton Gustafssons affär då. Sigge, var Sigge den sista? Sigge var nog den sista, så han tog en av den sista i alla fall. Ja, Sigge Jönsson, ja. Sen, det kom ju hemskt mycket, det var ju mycket arbetslösa förr. Och det kom sådana här och tiggde mat och sånt. Och farsan han erbjöd flera av de här att de kunde få bli hejse. Ja, vi kommer tillbaka imorgon, så vi ska tänka på. Det var aldrig någon av de här luffarna som ville ha något jobb där inte. Nej. Och det var ju, de fick ju mat överallt. Och det var ju, så det, folk de tyckte ju synd om dem överallt. Jag vet inte, springer. Jag kommer ihåg hon, Anna Springer, jag vet hon, de gav dem smörgås och sånt, så en gång så hade de lagt smörgåsarna i trappan där de hade gått sedan. Och det var ju otacksamt. Men de fick ju mat hos oss där på turisthotellet. De högg ved först. Och det fick de hugga ved där i Vivon, för en liten yta skulle de göra utav den där.
Ja, och sen hade vi ju höns där på turisthotellet också. Och i början gick det väl bra, vet du, men sen fick de ju för mycket mat, de där hönorna. För de gick ju, där vi hade ju sån där slask, man hällde ut allting där. Och det hällde vi ju där bakom i hönshuset där. Sen gick det, de blev ju feta. Så de slutade att äta. För de ska ju inte ha för mycket mat, för de är för de i alla fall så... Så jag skulle slakta dem, slakta hönor. Jag tyckte så synd om de där hönorna i början så sjukta och slå ut. Men sen så gick det ut en gammal vana, det var ingenting att hålla i dem. Men jag skulle göra... Då skulle jag också plocka fjädran av dem. Men det var så där feta så då ville gärna skinnet följa med. Så det var lite obehagligt med det, men jag plockade väl en hel del, men i alla fall jobbet. Ja, sen så fick jag ju då sen gå till stationen. Ja, och så han Charlie, jag vet inte vem det var. Ja, vi och så Folke på ett hotell, Folke Johansson. Han som hade hotellet då, han var ju också där uppe. Så vi slogs om dem, det slogs inte, men vi... Och jag ville ju ha dem där, varför ibland kunde man ju få lite grann tips av dem när man hade burit väskorna. I alla fall vet jag, en gång så hade jag väl burit, jag tror han hade 10 väskor upp till stationen åt honom. Han var sån där upppackningsresan. I alla fall så, ja så kan du lägga på de här frimorna och köpa breven och så. Får du frimärkspengar här så kan du ta det som blir över. Det blev 15 år över, jag tänkte mig. Ja. Men jag hade en som var en som hette, vad heter han, Svensson i Varberg. Han kom alltid regelbundet. Han gav alltid 50 kronor. Brorsan, han Erik, han var också sån här, var innan mig, var han vaktmästare. Han hade... I alla fall han bar väst och sköt om mot en av de här flygarna. Och då fick han fråga den löjtnanten där som flög där. Han bara ville ha, antingen får du flyga med en ronda upp i luften, annars får du 5 kronor. Jag ska flyga med, sa han. Du kan göra det, flyga. Jag förstod att de fick ta, de här militärerna fick ta emot. Och då gjorde han sådana här lopningar, bundet fast den där och sådana här... flyg på rygg där och där loping där och sen ner med honom, att de fick göra det, militärerna. Men det var hemskt fritt, för vi hade en officerare, särskilt en grabb som var lite gammal som jag. Ja, första gången jag hörde, nu kutar vi, sa han, och jag visste inte vad kuta var, men det var till att springa i alla fall. Men i alla fall så visste jag ju inte, jag var ju inte med den. 10-tal år, ja. I alla fall så vi kom ner till stallet där nere. Officerstallet låg ju här på denna sidan. Så vi gick in där, så sa han till två militärerna som stod där. Sadla två hästar för vi ska ut och rida, sa han. Och de sadlade två hästar där och sen lyfte de upp oss där. Och sen så gav vi oss en år där ut på Torftorgsvägen. Så sa han till mig där, nu sparkar till lite hästen i sidan så går det fortare, så. Det gjorde jag. Jag hade aldrig ridit i alla fall förut. Den går iväg till hästen där nere. Man hade inte sagt att jag skulle stanna. Men i alla fall så red i kapp med och sa att jag skulle dra i tyglarna. Så du får stoppa på hästen, så. Ja, det var första gången jag red i alla fall. Så det var hemskt fritt av militärerna och fritt där nere. Jag vet, vi gick där nere bland de här militärerna och tänkte sådana här knallar och sådana här vita, ja det var sådana här reservproviant. Jag hade med sådana här vita vittebröd, sådana här små vita som hade, det var hårda som sten, men man hade man länge i munnen så smälte de, så de. Det var ju vittemjöd, det där knalla kallade vi dem, de var så här stora ungefär. Ja, det var mycket roligt där nu.
Men när din pappa hade den här stolfabriken då? Ja, han övertog stolfabriken utav min farfar. Egentligen var stolfabriken, det var Nyman hade lånat pengar utav min farfar en gång i tiden på 1800-talet. I alla fall, och jag tittade i pappren där hemma. Och det var, gubben han dog ju, men Amanda Nyman hade hand om den här stolfabriken sedan. Det var ju hans hustru, hon levde ju länge sedan. I alla fall så, han kunde inte betala, han hade lånat 6000 kronor, så var det stod där i alla fall. Det. Och det i alla fall, det var någon gång på 1900, ja, i alla fall 1906 då, eller 1906. Då kom det till rätten där, för han kunde inte betala de där, för det var, han hade väl fått få påstötningar flera gånger till farfallet. För det började redan 1900. I alla fall så... Det var Gustav Nymans far. Det var Gustav Nymans far, eller Amanda, hans morsa, som hade hand om det, för han var död, Gustavs far. I alla fall så att då gick det till rätten där, då... Om du kommer ihåg den där sågtandade grejen, den fabriken som var förut, nu stolfabriken där, den fanns ju stora tegelbyggnader. Men det som låg närmast vägen, det var ju sån här sågtandade där. Det var en liten, och så var det en liten cementad byggnad där som stod bredvid. I alla fall så, sen då så byggde ju, det gick ju lite sen när farsan kom hem ifrån Amerika, så vi kan väl börja sköta om det där. För farfar han hade ju grossiströrelse ute och sålde. Han köpte träkol och sålde. För det fanns ju sån här kolabryggan, det kom du väl ihåg, den största vid järnvägen, ja. Och den byggdes farfar upp, han sålde träkol och köpte och sålde. Och sen köpte han, hade han mjöl, han hade grossist i allt möjligt, så han för att tjäna pengar, för han var en affärsman. Och det var han redan innan han kom till Skinnryd. För han hade varit i, ja, han kom egentligen från Halland. Och där nere hade han varit sån här, haft hand om bouppteckningar och skött affärer och grejer också. Sen åkte han till Amerika, han och en till. Och där till New York, och där i på det hade de han och en till som var ifrån Köinge, eller ja, de hade jobbat där. Jag fick brev, jag har brev där hemma, de hade, det kom det, att nu ska du ta och heter det, det stod beskrivning där att hur hon skulle göra en kista som hon skulle ta med sig och packa ner det hon behövde, och sen tar du med ungen och så kommer du över hit, för här är hemskt bra jordbruk här. Nej. Men ungen den dog, så de kom aldrig över den, utan så han kom hem igen. Och den ungen som hade dött, han hette Anders, likadant som min far. Så den var ju, var väl född 68, den här, den är född 73, farsan. I alla fall så fick han jobb här. Den på engelsmännen byggde ju järnvägen här. Så fick han jobb som förman på järnvägen här. Då fann då när de byggde den, och så fick han jobb som stins. Jag tror det var Forsheda innan han kom till Skinnryd. Man kom 1879. Och sen ja, sen var han stins här fram till 1910. Från, då han dog 1912 eller 13. Ja, i alla fall farsan han övertog. Sen när han dog så byggde farsan ut upp den där tegelbyggnaden då. Ångmaskin och alltihopa, hade egen elverk den delen som vi hade. Han hade, det var väl gasdrivet i alla fall. Så de kunde köra när det var vinter också.
och sen sålde han den 1917 till Nässjö storfabrik. Och då fick han betalt i aktier utav dem. 40 000 kronor tror jag han fick, och så fick han väl en del kontanter. I alla fall så, det var då kriget, då gick ju inte att sälja några stolar då, för hade exporterat till England innan. I alla fall så, men stolfabriken den gick ju till 1927 och sattes i konkurs, för han Klingsbo och de här, ja, i alla fall de i Nässjö, de köpte in en jäkla massa virke. Och farsan, för jag såg farsan, han stod där i, efter vi stod och tittade en gång, jag undrade, sa farsan, vad de ska med allt virke till? De har köpt virke för 110 000 kronor, sa han, farsan. Där, så. Men det var ju de i Nässjö som bestämde, så de hade köpt in det. Och sen när jag köpte in allt virket, så satte de fabriken i konkurs. Och sen kom de hit och sen var det auktion på den. Men Karlsson i Sävsjö, han hade ju sålt en jävla massa virke till den här fabriken som de hade köpt där uppe. Och han, Karlsson, han var ju miljonär. Han, Karlsson, han hette ju Karlsson, hade. Så när han fick se det, att hans pengar skulle gå åt helvete där, så började han också bjuda på fabriken. Så att de fick, de hängde inte med där, utan Karlsson han övertog fabriken. Då var allt vek och hela fabriken, och han fick ju den hemskt billig. Han fick ju hela fabriken plus veket där. Jag tror inte han gav mig 70-80 tusen för hela skiten. I alla fall, sen tyckte väl då Klingsbo och dem så att de hade varit för jävliga där, vet jag, i alla fall. Så hon skickade 10 000 kronor till farsan för de skämdes. Men jag menar, det var ju i alla fall för jävligt. Jag hade ju lurat av honom där pengarna där. Så det var ju synd att han köpte turisthotellet, för det gick ju åt helvete för det också. För det kunde komma en resa i, det var ju de här herrarna här, Thulin och Ljungberg, de som sa att passa på nu, för nu kommer det, när kriget är slut, blir mycket resande här. Så ta och köp det där, så har du ett hotell där, så kommer du att tjäna pengar. Vad fan, det kom ju inga resande sen, och sen kom ju krisen då 1929. Det kanske kom en resande i veckan ibland. Ja, så det gick ju. Sen hyrde vi ut hotellet till en som hette, vad hette han, Golm, ja, i alla fall. Han hyrde på 2 år, men han betalade aldrig någon hyra. Så ja, det kom ju aldrig några gäster, så han fick flytta därifrån. Det enda vi fick av honom så var det, jag tror jag har väl 6 stolar som var det, som det var allt som blev över. Så, sen kom hon, Emily Persson, som gifte sig med Nyman Persson, och arrenderade det. Och sen hade hon det tills Gustav på turisten, eller hans mosta var det väl, som övertog det och köpte det. Hans mamma. Jag vet inte, men det var några att jag i alla fall, som övertog det. Och sen var det Inga-Lena som övertog det. Och hon gjorde pengar på det. För sen blev det krig. Och då var det ransonering. Och alla bröllop och begravningar och allting. Då var de ju tvungna att hålla det. Och då kunde man ta varvet, va? Och då gick det ihop sig. Och sen sålde hon det. De fick 2 miljoner. Säger de, jag vet inte vad hon fick. Men hon fick inte så mycket med sig. Det får inte det. Ja, det var på rätt många bröllop och begravningar. Ja, det var det. Jag visste upp det också. Ja, farsan begav sig också. Han var på hotellet här. Så det var hemskt mycket sånt. Så det gjorde ju pengar på. De hade inte rättigheter hur som helst på sprit, utan
De skulle servera det i slutna sällskap. Ja, och då när det hade kommit igång festen så steg världen upp och sa att nu är det telefon till alla utom prästen och lantbrukaren. Och då gick de upp alla. Och han var ju inte så, han lärmsförskadade namnet. Förresten så jag hade ju, jag har berättat att jag tog en kurs i, det ser jag förut, jag tog en kurs i delegation, jag och Kalle Elg och Åke Pettersson och Gerard Ebon, Gerard Svensson hette han på den tiden. Ja. I delegation, vi skulle betala 5 kronor var i månaden. Och jag skrev ju på det där pappret till lingvafon då i alla fall, och det kom en kurs, den kostade 110 kronor. Och då skulle vi lära oss engelska, vi fyra där i alla fall. Vi började väl där och det gick väl 3-4 gånger, när det här, det var svårt, det lever vi fan i liksom. I alla fall så, och där satt jag och skrev på det där pappret. Så, och jag hade ju 15 kronor i lön på turisthotellet. Jag var ju sån där hejs där då. Jag var väl 33, ja det var väl då Emily Persson hade någon gång. Ja, i alla fall så, och så ja, ja, det kom från kronofogden. Först kom det, sen kom det från kronofogden. Så jag gick upp till Smith utan Bulvars. Ja. Landsbyskalan där. Ja. Ja, sa han. Den där kan jag köpa, sa han. Jag ska skriva till dem där att jag kan övertala det. Förresten, du kan ju fan i betalaren, sa han. Du var ju inte myndig när du skriver på det här, och det är inga föräldrarna har ju inte skrivit på, sa han. Så det är inte alls betalningsskyldig. Vill inte de ha kursen så behåll den, sa han. I alla fall så jag var fan i den där. Och Lingvafon, de var ju hos, så han fick inte köpa den, det gick inte alls, utan det skulle jag ha den i alla fall. Så. Då, när det här, då hade vi haft den här, det höll ju på i ett par år det där, och bråk med den där Lingvafon. I alla fall så gick jag ju, då cyklade jag, det var 35 förresten, då cyklade jag ut där. Och då kom de hem till farsan ifrån Värnamo, den där kronofogden, eller vad hette det in? Vad hette den där inkassofirman? Ja, de kom hem till farsan där och skulle ha betalt. Jaha, ni är en jävla gammofon där. Eller så fast, och slängde ut den till dem. Han var så förbannad att de kunde hålla på sig i flera år och kräva pengar på den där. Och inte vilja ha ta tillbaka den någonting, när de visste att jag inga pengar hade. De var så jävla dumma. I alla fall, de fick det tillbaka. Hade du nytta av det, hade du lärt dig det? Ja, jag hade nytta av det när jag kom ut sen. För jag höll på mig själv då. När inte de ville hålla på, då tyckte jag, då kan jag väl hålla på det. Ja, för jag har alltid varit intresserad, jag var intresserad av språk. Jag, när jag bodde i Stockholm, då så var det, ja, i alla fall var det på universitetet, de sa att de skulle ha kurs i franska. Jag vet inte, jag anmälde mig till den där kursen. Och när vi kom dit, vi var nog 30 stycken som kom dit där och började läsa. Jag tror jag kan den där boken än i huvudet. I alla fall, La Fram heter Partie de l'Europe. La Fram heter Fram. Kan jag också. Ja, kan du. Ja, i alla fall den där höll vi på det. Första gången det var 30, de andra gången så var vi 20. Femte gången så var vi 5. Det var jag och den. Det var liksom då han lägger vi ner kursen, sa de. Men jag har böckerna kvar än. Och sen efter några veckor så fick jag jobb då som hantlangare åt Ernst Claesson. Och det var väl inte så hemskt lyckat, för han, ja, sa han, din far, han är ju bekant med Turin, så du kommer väl att äta ut mig här, sa han. Så
i alla fall så då stod jag och slogs mig. Vi började med i alla fall jag tände FN då på morgonen och sen så räckte vi en kanonkula. Då på fram till 11 tiden och sen efter då gick vi till Helena Jansson och drack kaffe. Sen efter då så räckte vi en annan så kanonkula och hetsade. Då det var såna här vagnsasslar. Ja, och så när vi hade då läckt de två axlarna, det blir ju två halva axlar, så hetsade vi ihop de där. Vi värmde två ändarna, så de var vitvarma, doppade dem i sand, så de var precis vitvarma. Och sen så lades de ihop där och sen slog jag maslägga på dem så de skulle fastna riktigt där. Och sen så kördes de i, och så jämnades i fjäderhammaren. Och det höll vi på. Ibland så missade jag den där. Han hade en sån där sätthammare där som man höll och det var fullt med skäll på den. Och ibland så kom det lite så snett. En gång så slog den runt och slog hunden på armhanden där och han hoppade och han skällde på mig. För det var mitt fel. Jämt och likadant en gång så. Ja, då skulle vi kröka under axlarna för de skulle ju gå under kärre en del. Så vinklade och såg jag uppe på toppen. Då höll han handen så högt upp. Och så, jag vet inte hur man lyckade till med den i alla fall. Så skaftet tog på toppen där. Och det tog lite grann på fingrarna. Då hoppade han och sen skällde han på mig igen. Han kunde väl hålla handen lite längre ner. Men i alla fall så det blev på det. Alltså, hela Claessons släkt var ju där, anställde där utom Harry. Klutz, han satt och gängade muttra där det var där och de andra två så vad heter han, Paul och Herold, de stod vid svärven. Och sen var det Henrik Karlsson som stod och svärvade också. Sen kom Vippom dit också. Det var väl allihopa som var där i Smea. Och så kom Viggo, kom ju dit också i slutet där. Men han var livsfarlig på rätt som det var så kunde det komma en järnbit flygande då. I alla fall så försökte jag bilda fackförening där. Och då sa en nej, det skulle jag aldrig gå med. Jag tycker synd om han Claesson, eller Thelin. Om man skulle bli fackförening här. Ja, du tycker inte synd om honom, sa jag, när vi går till Helena Jansson och dricker kaffe. Då är det inte synd om honom. Men nu skulle det vara synd i alla fall. Så. Och Henning då, var väl inte pigga på det där, i alla fall. Så det kom ju fram till Thulin då. Det var väl i, ja, kanske i så, juli någon gång och sån där. Jag kommer inte ihåg det i alla fall. Jag var väl en 6-7 månader. I alla fall så kom det ju fram då och då. Det blev ett inkallat Thulin. Och då så blev jag uppsagd där för jag försökte att ställa till oreda på industrin där. I alla fall så jag sa att du skulle bli glad om det blev parkförening. Så jag till dem. Han blev så arg så han strök den där. Han hade 50 öre i timmen eftersom jag skulle sluta då så hade han höjt det till 60 öre. Ja, men då strök han de där 60 öronen så satte han 50 öron igen. Så det, ja. Men det gjorde ju ingenting. I alla fall sen var det ju till att gå och söka jobb. Jag fick väl jobb ibland på, de gav ju lagledningar då. Vi filmade på den tiden. Och ja, det var såna där små jobb fick jag. Jag fick veta i alla fall att vi la ju sån här kull eller ja, det var väl på vårkanten hade de kört ner, om det var 37 eller någon gång, som de hade kört ner sådana här kullerstenar eller stenar då efter Sturegatan där, som vi skulle slänga i Stiften Jonssons, när han körde med vägvälten där, kross, stenkrossen. Och, men på
Det var ju ett jäkla jobb att stå och hiva i stenar där hela lagen i alla fall. Så Egot och jag, vi hade ju det där jobbet. Ja. Sen fram mot kvällen då så började jag bli trött och orkade jag inte de stora stenarna. Då fick Egot ta dem och han var, jag såg han var arg på mig. Jag hade inte orkat dem, men det var ju inget att göra åt. Men det varade väl inte med någon vecka det där. Och sen var det väl andra jobb. Jag vet, Sigge Jönsson jobbade och han hade åtagit sig ett jobb för 15 000 kronor. Och vi fick det för 7 000. Vi var fem stycken som åtog oss det. Och då när vi hade gått den första veckan så hade vi räknat ut att på den sträckan så skulle vi ha tjänat 1,50 i timmar. Och då vi satt där på i bagan i skogen där. Och då så sa, har ni tjänat så mycket? Nej, sa Sigge. Ni får vanlig timpenning och det var väl någonting på 1,09 eller vad det var i timmar. Så vi fick bara vanlig timme. Och då drog vi ner på arbetet där så det gick inte. Så fort så Sigge var med i slutet och hjälpte till och gräva där. Ja, i alla fall sen, ja, jag kommer inte ihåg allt vad jag gjorde där. Det gick väl arbetslös långa tider där och hjälpte till i trädgården där hemma. I alla fall så låg jag i lumpen 1937 från april till vad var det, september, slutet på september någon gång. Och sen hade jag väl lyssnat här jobb igen på gräva här på avloppsledningar. Jag vet inte, jag hade något annat jobb här i Finnjöld. Julen 40, ja. Som januari 41, som jag kom hem här i alla fall. Så, men här fanns det ingen jobb, men i Norra Hammar fanns det jobb. Så jag åkte till Norra Hammar och där tillverkade de sådana här gengasaggregat. Så jag fick jobb där och sitta och svetsa gengasaggregat. Det var sådana här tungplåt, halv millimeter i alla fall. Och när vi hade, det gick ju bra där ett tag där, men sen så fick jag jobb att svetsa rör. Det var sådana här ovala rör så här. Och det var en kille som satt och bockade dem där, han hade pris på dem. Och jag skulle svetsa ihop dem där, det var ju nästan bara till att smälta ihop det. Fastän ibland fick man använda svetsstål. Men han hade ju bråttom så ibland så stämde inte de där skarvarna där. Och jag hade 18 öre styck på de där rören. Det var väl så här långa. Så då skulle jag sitta och rikta dem först så de kom mitt emot varandra. För de så han skulle stoppa in dem där i den där ja, pressen vet, så att de skulle bockas upp. Och då skulle han ju, om de ligger rakt in där så kommer de ju att gå mitt emot varandra. Men om man slänger i dem lite grann snett så blir de ju skiva. Så jag fick sitta där och bocka nästan hälften av dem där. Så jag sa till den där basen där att det går inte för 18 öre om de ska hålla på det här viset, säger jag. Och inte är rätta. Ja, du får inte välja, det gör jag fan i det här, säger jag. Sen slutade jag det. För det gick inte att hålla på och svetsa rör som inte, när de inte passade ihop det.